Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om 1 minut. Sekunder. Dags då för V5-spelet att ta sig in i början och vi har kallbloden bakom startbilens vingar. Cirka 100 meter kvar. Starten har gått. Det börjar med galopp för nummer 7, Vör Mugg Frey, som galopperar, likaså nummer 4, Torvald Grimm. Galopp också för nummer 3, Lyckans Johan. 1, Sygyn har täten. Här kommer storfavoriten 8, Modson, fram som 2. 1, Sygyn där framme i täten. 8, Modson följer som andra. Lucka sedan ner till nummer 2, Lillhasse, som på sin utsida har 5, Hector, fantastisk. Där bakom nummer 6, Zenon Gel. Lucka till 7, Mugg Frey. 4, Torvald Grimm. Nummer 1, Sygyn leder med nummer 8, Modson, där bakom som 2. Kommer upp till 500 meters passering, halvvarvet på kilometertiden är en 31. Då är det nummer 8, Modson, som är uppe utvändigt och är också på väg att överta. Nummer 8, Modson, följt av nummer 1, Sygyn, som är i ryggen. Lucka till tredje hästen som är 5, Hector, fantastisk. Sedan har vi det bakom nummer 2, Lillhasse, som är med som 4. Jobbar smätta i andra spår, det gör nummer 6, Zenon Gel. Följt av nummer 7, Vör Mugg Frey, och 4, Torvald Grimm. Men vi har den stora favoriten där framme i täten, nummer 8, Modson, som leder upp till 1000 meters passering på gång, längre ner nummer 7, Vör Mugg Frey. Vi når varvet där på tiden är en 34. Etta i andra spår, 5 Hector, fantastisk med dryga varvet kvar. Ryggledaren 1, Sygyn, sedan har vi det bakom nummer 6, Zenon Gel, 7, Vör Mugg Frey. 8, Modson i täten med 5 Hector, fantastisk på utsidan. Det är när vi ska uttappa den sista bort till långsidan med nummer 1, Sygyn i ryggen, lucka till klungande bakom. Där vi har nummer 6, Zenon Gel, som 4. Det är 5 Hector, fantastisk, som uppvaktar nummer 8, Modson, ut på den sista bort till långsidan. 8, Modson svarar. 5 Hector, fantastisk, har vi det bakom, liksom nummer 1, Sygyn. Nummer 8, Modson, leder med dryga 500 meter kvar. 5 Hector, fantastisk, följer som 2. Som tredje, nummer 1, Sygyn. Som fjärde nummer 6, Zenon Gel. Men det är nummer 8, Modson, som har dryga längden till nummer 5, Hector, fantastisk.
Så sticker nummer 8 Modson undan med några längder ner till 5 hektar. Fantastisk. Och nummer 1 Sygin långt nerifrån provar 4 Torvald Grimm. Men en överlägsen ledning vid upploppets början för nummer 8 Modson. Som har greppet om det här i V5-mans första avdelning. Det är en jättelucka ner till dem där bakom. Nummer 8 Modson har dryga 100 meter kvar. Är på väg mot ytterligare en seger. Den fjärde segern på lika många försök så här långt i karriären. Nummer 8 Modson. Kim Elving, 2 nummer 5, Hector Fantastisk och 3 nummer 4, Torvald Grimm. Ordningsföljden 8, 5 och 4. Modson är uppförd och ägs av SP Hultén AB, stora chef Joakim Elving, tränar och körde till segern. Segertiden 33:02. Hederspris till segrande hästs ägare. Joakim Elving fortsätter fira sina framgångar så som det sett ut under 2019. Så är han i den absoluta toppen sett till tränarna i hela Sverige. Sett till antalet segrar och bara fortsätter. Jocke, grattis till den här segern. Tusen tack. Ja, vad säger du? Ska vi börja prata om Modson till att börja med? Som OB-segrar på 4 starter. Vad är det här för krabat du har? Ja, han är en fantastisk individ som har väldigt lätt för sig. Och ja, vi har inte sett botten någon gång tror jag. Han har fått jogga runt varenda start och gjort det på sitt vis liksom och varit överlägsen på det. Tänkte bara bort till långsidan där när hästen utvändigt ville i alla fall vara känna lite på det. Då var det nästan som att han, okej, ska vi racea nu? Ja, jag vet inte, jag tror de fick upp lite förhoppning kanske. De började gå ut i andra spår istället för att rygga mig. Men då sa jag till Elias att ja, men då ökar vi lite, sa jag. Och det gjorde Modson själv då. Du, och så undrar vi, vad gör han ut i en sån här dag, den här killen med 10 000 i första pris? Ja, det är väl inget fel på det. Det är inte alla som får vinna sådana lopp, men du förstår vad jag menar. Nej, det är ju, han skulle ju inte vara här egentligen. Men nu är det ju så att vi får ju vara med här och han ska ut i Sleipner Cup för 4-åringar den 28 februari. Och då gick tillägget vid 90 000 en krona och i och med den här segern så har 90 000 så att han står kvar och behöver inte stå tillägg. Snabb jobb alltså. Det fick bli så. Bra, grattis. Tusen tack. Jocke Elving som ska få segerdefilera med fina kallblodet Modson som vi följer med spänning framöver.